Fy fan vad kallt. Helvete. God morgon, idag är det en helt ny dag och vi ska till Åhus faktiskt. Ingen aning vad vi ska göra där, så det kommer antagligen bara bli en sån här helt vanlig vlogg. Så inga konstigheter, inga klätterheter, för inte vara sån. Jag har lite ont i min kropp idag efter allt klättrande. Ja, lite ont överallt. Jag har ett sår där, jag har ett sår där. Sen har vi de här såren på tårna, det gör också ont. Sen har jag ett sår där och sen har vi ju det här jävla såret. Jag ska få dit med dem som jag var med på Nemis. Så vi får se vad de har för planer för idag. Men i alla fall, låt äventyr, nej, inte äventyret. Låt den här vloggen börja helt enkelt. Här ska jag bara, glöm inte bort att gilla och dela och kommentera, så är det bäst. Välkommen till McDonald's, det går bra att beställa. Ja, jag kan ta en liten vaniljmilkshake. En liten vaniljmilkshake? Jajamän, nej det är bara så. Jajamän, det går bra att köra fram. Jajamän, kanon. Milkshake, milkshake, världens bästa milkshake. Ja, det var... Bada? Vi ska bada, hoppa från bryggan. Ja, då blir den här kameran inte med då alltså. Nej! Då blir det GoPro. Skål! Skål! Nej, men i alla fall vi ska bada så det blir skittrevligt. Och så sen efter det får vi se vad som händer. Framme snart eller? Framme snart eller? Framme nu då? Framme nu då? Framme nu? Är långt kvar? Jag antar inte vi är framme nu heller då. Nej. Ja, vi stannade på Donken för de behövde mat. Så jag tog en ballong samtidigt. Och vatten. Vi samåker ju. Typ. Sådär ja, den riktiga kameran är i bilen så ni får helt enkelt acceptera den här kvaliteten på videon just nu. Och, vad heter det? Micken. Då går vi här. Fint väder. Visa mig bryggan. Ja, vi är på stranden nu. Jag kan typ inte filma någonting för då kommer ju typ YouTube ta bort hela min kanal eller någonting. För att det är, ja, barn i bikinis och grejer. Så nej, det går ju inte riktigt. Ni vet hur YouTube fungerar. Så vi ska väl se när vi ska hoppa ner och bada och grejer. Once again, here we go. Know the name, know the flow. Turn me up a little more. I'm setting traps, I'm alone. Det är typ en halv mig kvar. Vad svinkallt. Fan vad kallt! Helvete! Nej, jag är uppe, det är lugnt. Hoppa nu. Ja, där är vi. Kommer vi strax hem. Fan vad kallt det ser ut! Jag tror inte ni förstår hur kallt det var i det vattnet just nu. Alltså jag kunde lika bra ha badat på vintern. För så kallt var det. Nej, men det blir säkert bra det här. Så bara softa i solen, ta det lugnt, ha det gött. Och sen får vi se vad som händer helt enkelt. Och de andra är i vattnet nu och badar. För jag vet inte, de har väl... Jag vet inte. De känner väl inte av att det är kallt antar jag. Det är helt galet. Ja, nu har vi gått till bilen. Jag är mycket varmare nu. De här jävla idioterna här som är här. Där. De känner ju inte av kyla tydligen. Eller så är det för de har lite mer hud på kroppen än vad jag har. Men det var väldigt kallt för mig. Nej, det är bara du som är vek. Ja, men nu ska vi åka till hans barndomskompis, dricka lite kaffe. Det var kul. Men så, nej, det är väl det som gäller nu, dricka lite kaffe. Sen ska vi väl in till centrum, eller vad sa du? Centrum. Okej, vi drack kaffe, jag filmade ingenting där för, ja.
För att jag valde att ha kul istället. Men nu ska vi äta. Ja. Och sen kanske vi ska visa där de gör absolut vodka. Men först så blir det käk, känner jag. Så det är gött. Vad fan vill du då? Kom igen då, filma då. Ja, nu är du med på YouTube med din jävel. Vi tog en öl för att maten här var inte liksom så som vi vill ha den. Utan till han då. Han ville ha ribs, men jag vill inte ha betala så mycket för ribs. Och hon lite heller ha någonting som var på menyn här. Så vi ska bara ta en öl här nu. Och sen så ska vi gå vidare. Och se om vi hittar någonting annat som faller våra munnar i smaken. Så, nu ska vi hitta någonstans att äta. Och hon är hungrig. Hon är hungrig. Han är definitivt hungrig. Och nu ska vi bara gå på den lilla bryggan. Och se om vi kan hitta någonting. Nu kommer han där. Gott snack. Det är vodka i den. Och det är vodka i den bakom. Och här gör de vodka då antagligen då ju. Något sånt där. Så nu vet ni ju det. Så om ni vill ha gratis vodka så är det bara att göra hål på dem. Så har ni oändligt med sprit till era förfester. Okej, vilken chans nu helt plötsligt. Det är hur mycket som helst här. Ja, vi kan göra. Och det händer mycket här. Som ni ser. Och Samir och Victor är här tydligen. Så jag måste snacka snabbt innan musiken går igång. För ja, ni vet. Pengar. Och sånt. Så jag kan ju liksom inte ha allting som jag vill ha. Och musik får jag inte använda hur som helst. Så vi ska hitta någonstans att äta. Äntligen. Så vi kör väl igång. Ja, det var tydligen kaos här, va? Hej, fan mycket folk. Vad som jag sa förut. Samir är ju i en ålderskris. 30-årskris kallar vi det. Och det är alltså nya låten som släpps om ett år. Ja, snart är det dags för mat. Vi var tvungen att lämna istället för jag kunde inte filma där för grund av att de spelar musik. Och ni som inte vet så kan man inte ta annars musik för då tjänar inte jag pengar. Så vi ska äta hamburgare eller någonting nu. För att alla här börjar bli svinhungar nu. Så nu får vi fan hitta stället. Nu. Vi ska ha mat. Rövinsås är ju rätt gott till... Nu är vi skitmättade, nu ska vi åka hem. Antagligen. Inga mer äventyr idag. Skitbra. Jag kom precis på att jag glömde göra auto på den här videon. Så här är mitt auto. Så ni får ha det skitbra till nästa video. Tack för att ni har kollat. Så och som alltid, ha det bäst. Peace out.